Tjena! Tjena konstapeln! Hallå! Vill du ha lite tips eller? Vadå? Backa lite längre ner så tar de det inte. Vadå tar de det syns inte? Syns inte så, då syns det inte så jävla ja bra. Men det gör ju ingenting om det syns. Nu ska jag jobba här. Fredrik stannar ett fordon här vid banken, motellvägen, vid kyrkan. Banken. Vart är du? Tjena. Tjena. Hallå. Och sen då lägg ner telefoner. Jag har ju telefoner. Ja, och rutan får gärna veva ner också. Bra. Vad har vi här då? Körkort? Lelle Stjernström. Ja, jajamän. Ja, Lelle Stjernström, sa du det? Ja. Okej, vet du varför du blev stannad? Ja, precis. Jag körde mot rött, tror jag. Ja, det gjorde du. Och sen körde du lite snabbt också. Ja, jag gjorde det. Jag får be om ursäkt. Fick köra i typ 100... Vänta, jag ska bara släppa förbi här nu. Du är kvar på ettan. Ja, jag är kvar. Jag byter till er. Bra aning. Ja. Nej men, och sen så fick jag utslag på hastighetsmätaren. Ja just det, det var inte meningen. Nej. Lite tung i foten. Tung i foten, ja. Den har jag hört förut. Många som är tunga i foten här, vet du. Ja men, jag kan möta upp det. Vad, varför kör du så här jävla dåligt för? Vänta mig tills jag skulle köra bort en tjej som väntar på mig vid kyrkan. Så jag bara, ja gör det. Vad sa du skulle? Jag träffade en tjej borta vid kyrkan. Ah, och du är sen eller? Ja, vad fan är ju den vet du. Men vad fan. Men du, brudar går ju fan, alltså det är ju hög prio på det. Ja, jag vet. Men fan, du vet hur det kan vara konstapel. Fan, tjejer är tjejer ju. Ja, verkligen alltså. Det är det. Men om du ska träffa en brud, då kommer du behöva den här. Vad fan säger du? Men fan, ta den här. Nej, men du ska inte dricka i när du kör, men du kan ju alltså, ta den sen. Alltså, konstapeln, alltså den där fulingen har jag gått på förr. Ja. Vadå gått på? Man är gammal i gamet. Vad tror du att jag ska göra då? Ja, jag vet mycket väl vad du gör. Men jag tackar så mycket, så jag är mjukast. Ja, okej. Ja. Okej då, Lelle Stjernström, du har ju en jävla massa behörigheter här. A, B, C, vad fan är du... Vad har du allt det här till? Nej, men man kör buss och lastbil och skickar. Jag har ju D-körkort med, men det står inte med dig. Nej. Okej. Ja, jag kommer släppa dig med en varning. Du stannade ändå trots allt när du såg mig. Så kör försiktigt. Stanna vid rött. Ja, vad var ditt namn? Fredrik Söderblom. Ja, ta hand om du då. Ja, kör försiktigt. Ja, det är riktigt halt alltså. Har vi någon på station där, kom?